Historiens vingslag går igen. Och det gäller speciellt Sverige i det geopolitiska utvecklingsläget just nu. Även sånt som har varit för länge sedan, som sånt här, kommer att bli en påminnande faktor för den utveckling som har varit i världen och svensk roll i den utvecklingen. När Robert O'Brien kommer till Sverige för att så att säga tillgodose amerikanska medborgares intressen och anför att det här gäller det svenska rättssystemet, då ska man ha klart för sig också att, som vi har påtalat vid flera tillfällen tidigare, att skiljedomstolen för internationell rätt och affärstvister, den ligger i Sverige. Det är någonting som det internationella samfundet absolut inte har råd att hålla sig med. Ett enskilt intresse, för Sverige är otroligt hårt kontrollerat av den maktsfär som den djupa staten utgör med Investor i spetsen. Och det här kommer att göra sig påmint i olika former som vi har beskrivit återkommande nu under många, många år. Och rollen under det andra världskriget, eller före det andra världskriget, eller första världskriget, eller upptakten till det första världskriget, eller den situationen vid den första ryska revolutionen, försöker till, alltså 1905 med det rysk-japanska kriget som kom efteråt. Det kommer naturligtvis också att komma upp i dagens ljus. Det finns inga möjligheter att vi slipper undan den här självbildsrevisionen som vi måste vidta. Den svenska befolkningen tror att den är någonting annat än vad den är i verkligheten, och vi kan kallt konstatera att när en mediekanal som en stor amerikansk mediekanal publicerar en undersökning på med ett antal tusen personer, så är 25% för en invasion av Sverige. Anseendet för Sverige sjunker blixtsnabbt, för att uttrycka saken försiktigt. När det uppdagas hur mycket vi har bidragit till de här olika skräckscenarier som har utspelats i form av krig och andra faser, så kommer inte omvärldens dom att bli så väldigt mild. Den kommer att bli rätt stor. Här kommer det en stor traktor. Vi har någonting att ta tag i med oss själva i och med det här. Vi kan se hur det dras åt på alla kanter, håll och kanter. Och det finns som sagt inga möjligheter att vi kommer undan längre. Det är inte så att den amerikanska presidenten lägger sig i det här utan anledning. Det behöver ni inte alls. Daily Wire heter det bästa. Det behöver ni inte alls tro, utan det här kommer att bli ett spektakel utan like. Det är ingen idé att hålla på och tjafsa i den partipolitiska kulissen. Det måste alla förstå nu. Det är ingen i den svenska riksdagen som adresserar den här typen av frågeställningar. Och det är som sagt, rättssystemet är totalt genomruttet. Antalet rättsskandaler som bevisar det här, allt ifrån då Haijby-affären till exempel, som var en stor historia på 1950-talet med sin begynnelse 1930-talet inför upptakten till andra världskriget. Och vi har, sen har vi framåt återkommande hela tiden sådana här olika följetongar, stora mediala saker där den djupa staten har varit den drivande motorn bakom allt det här. Vi har Palme, vi har Estonia och så vidare och så vidare och så vidare. Och allt det här speglar alltså det svenska rättssystemet. Och vi kan konstatera att det aldrig utkrävs något ansvar i något av de här fallen. Det har alltid sopats under mattan för att bevara den djupa statens inflytande och den regi som här råder. Och det här är som vanligt gamla ostindiska kompanier, reminiscenserna därifrån. Och det här kan man dra ytterligare längre bak. Det hör ända bak till 1800-talet, och vi har historien med järnvägarna, The North Pacific Railroad, och hur Ericsson etablerar sig i olika regioner i världen. Där kan vi konstatera att kommunikationen är en betydande del av det moderna kriget, och som består av tre delar som ni så väl känner till, som vi har pratat om massor med gånger.
Och allt det här slår in precis som vi har sagt att det skulle slå in. Och det kommer inte finnas en chans nu att det blir någonting annat. Det har inte funnits på hela tiden. Men nu kommer i alla fall det här att effektueras. I USA kan vi konstatera att den djupa staten är belagd till sin existens. Vi kan konstatera det genom Robert Mueller's förhör och att han har inte knappt skrivit en rad av det där själv. Han känner helt enkelt inte till innehållet. Det upprepar han 8 gånger under det här förhöret. Och han är alltså i den situationen att han kan inte fria någon överhuvudtaget. Han kan antingen väcka ett åtal eller låta en annan åklagare väcka åtal. Eller också kan han hålla käften. Det var det där. En tragisk historia med Robert Mueller. Han har gjort saker för sitt land som har varit bra också. Nu är det en bruten man och ingenting annat. Vi kan också då konstatera i en förlängning på det här att nu när den djupa staten faktiskt finns, då reser sig en antal frågor. Då gäller det alltså följande, eftersom samarbetet med de svenska underrättelsetjänsterna har varit omfattande, så måste alltså det vara så att de svenska underrättelsetjänsterna har meddelat Donald Trump om de här missförhållandena. Och naturligtvis har de meddelat riksdag och regering att det här alltihop på det här är en bluff. Med Rysslands spår och Russiagate och allting. Och är det så att man inte har gjort det, då har man betydande förklaringssvårigheter framför sig för deras vidkommande. Och det är väl bara att konstatera då kallt och krasst att den djupa staten är belägen, precis det vi har sagt att den är belägen. Den är belägen i Sverige och det är underrättelsetjänsterna som är beroende av telekominfrastrukturen för att kunna spionera på folk i alla möjliga och omöjliga sammanhang. Och det är en spännande vecka, som vanligt, den mest spännande veckan hittills, världens mest uttjatade kuliss för, eller schablon för mitt vidkommande eller vårt vidkommande. Och vi kan konstatera att det kommer bli en massa dramatik. Idag kommer papperna, eller så att säga handlingarna med transkriptionerna från Papadopoulos avlyssning att komma ut, sägs det. Och det innebär i så fall att då blir det belagt att delar av de här har undanhållits från FISA-domstolen, FISA-domstolens kännedom, och det innebär att hela grunden för avlyssningen är olaglig. Man har alltså manipulerat det här då. Och så vidare, och det här kommer naturligtvis att fortsätta och rullas upp, och det pågår andra förhandlingar också. Och vi kan konstatera att Gerald Nadler i den amerikanska kongressen, ordförande för tillsynen av underrättelsetjänsterna, han spelar på för att hålla uppe det här spelet, och han tar sina, enligt uppgift då, tar han sina instruktioner ifrån en tankesmedja, och den tankesmedjan, där ingår inga blyga intressen precis. Robert Kagan till exempel ingår i den tankesmedjan. Han är gift med Victoria Nuland som var fack EU-tanten där i Ukraina. Och Carl Bildt, han skriver ofta artiklar för de här. Så kopplingarna till Sverige och Ukraina är naturligtvis omfattande. Ukraina har givetvis Ericsson, telekominfrastrukturen, och det är väl inte så mycket att be för det här bara kommer att rulla upp sig mer och mer nu efterhand. Och det finns inget, det är inget annat som kommer hända. Det kommer bara bli mer och mer uppenbart. Och det är lika bra att ta tag i det här, för ni ser att våra politiker gör ingenting, och när det gäller svenska medier så är ju de vad de är. De är till för att försvara den här jävla bröten, den här moraset. Det kommer att bli ett spektakel utan like. Ja, vi kör vidare imorgon.